Det här är Salomons nya sko DRX Bliss. Den väger 262 gram i herr och 222 gram i dam. Den har en stack height på 34 mm i häl och 26 mm i framfot. Och det ger då 8 mm dropp. Det här, Jörgen, är ju faktiskt Salomons första riktiga stabilitetsmängd träningssko. Och det har de ju gjort då med hjälp av de här Active Chassis på utsidan här som skapar stabilitet. Du har ju sprungit en del i den här. Vad tycker du? Jag tycker den här skon, första känslan är en bekväm, bred sko. Det gillar jag. Mm. Det är liksom rymlig där över framfoten och det är alltid positivt för mig. Mm. Mm. Sen när det gäller de här Active Chassis, det är någonting som man verkligen känner ganska tydligt att det är sarger. Jag har ju en ganska lågt fotvalv och jag kan ju känna lite grann av det här Active Chassis. Ja. Jag har faktiskt experimenterat lite med innersulan där för att eftersom jag har så lågt valv så tycker jag att ja, jag känner av det lite grann, men med en liksom annan innersula så känner jag inte alls det, men jag kan tänka mig att den här skon är väldigt skön för de som vill känna lite valvstöd. Ja, precis, precis. Och man har ju då en energy foam i själva mellansulan. Och det är ju alltså samma material i det här Active Chassis, fast då i ett lite fastare material. Man mäter ju fastheten i shore-tal. Ja, just det. Och energy foamet har ju då 45C, medan då Active Chassis har 55C. Och det... 55 är det lite hårdare, ja, då. Precis, precis. Mm. Vi kanske skulle kolla det. Ja! Bjarne, kan jag få låna shore-mätaren? Lite spännande att se. Då... Det där är alltså en shore-mätare. Det här är en shore-mätare. Mm. Sätter man på och sen så ska man hålla den plant mot underlaget. Då ser vi här, den här ligger på 45, precis. Ja, ganska precis 45. Och det hårdare chassit då. Ska vi, ja, det är lite knixigt att få brand där. Ja, betydligt högre 50, där. 56, 57, någonting sådär. Precis. Så det stämmer ju. Ja. Mm. Och vad har vi mer att säga? Ovandelen då, vad tycker du? Ovandelen är ju gjord i en engineered mesh. Du har ju en välgjord, ganska luftig ovandel som... Man blir inte varm om fötterna när man springer. Ja, man ser den liksom ventilerad över foten. Precis. Och så lite tätare stickad. Ja, man har inflikat lite reflexer här på sidan också. Snörningen är lite annorlunda mot vad man ser på många. Ja, precis. Precis. Och i synnerhet då Salomon, eftersom man brukar ha den här snabbsnörningen. Ja. Det här är riktigt väldigt lätt att dra åt. Och sen känner man ju att materialet är lite styvare precis över mellanfoten där. Precis. Som det ska vara på en stabilitetssko. Ja. Och de säger ju själva också när det gäller då passformen och stabiliteten i skon att det ger väldigt, väldigt bra stöd. Hälen sluter om bra, eller hälkappan sluter om bra. Det är ju ändå en mjuk hälkappa. Ja. Det gillar jag med lite knöliga hälar, så är det skönt att den är mjuk. Men man känner ju, här känner man ju verkligen det här Active Chassis bak vid hälen, att det stabiliserar. Mm. Vad är det mer att säga? Vi pratade ju lite grann om yttersulan då. Det har ju då en Contra Grip rubber. Det är gummit har ju Salomon använt i alla trailskor genom åren. Ja, precis, precis. Så det är ju erkänt bra grepp. Det är ju det. Mm. Det känns ju lite hårdare. Ja, jag kan ju känna när man kommer. Det är ett lite fastare gummi, men jag ser ju det här, jag har ju sprungit lite grann och det syns ju knappt på sulan, så att det här är ju riktigt slitstarkt material. Ja, men är den skön att springa med? Den kräver, jag tycker ju att första passet jag sprang, lite sådär som man, man måste springa in den här skon. Mm. Så var det för mig i alla fall, att första rundan känner av lite grejer, men det är ju en sko som växer. Mm. Okej. Okay. Mm. Så att den känns riktigt stabil och det är ju tanken. Ja. Så att vill man ha en riktigt slitstark mängd sko, så tror jag det här är ett riktigt bra alternativ. Ja. Det ligger ju i segmentet som Kayano till exempel, Brooks Adrenalin. Ja. Om vi ska nämna utseendet då, är det en ganska läcker look tycker jag. Verkligen. Lite verkligen. Det har de över det, va? Visst är det, visst är det. Det har de lyckats med. Ja. Vilka pass skulle du vilja använda den här skon på? Jag skulle köra den på framförallt på distanspassen, allt ifrån lite kortare distanspass till längre, framförallt på blandat underlag också. Jag tycker den här gör sig bra på grusvägar. Mm.
absolut funkar den på asfalt, men jag skulle nog helst köra den när jag kör lite blandat underlag, just för att den är lite fastare så här. Okej. Okay. Och om vi tittar på kunden, den typiska kunden för den här skon. Ja. Vem skulle det vara, tycker du? Jag skulle en kund som har lite bredare fot, men också kanske lite normalt till lite högre fotvalv. Har man väldigt lågt fotvalv ska man nog vara lite försiktig med den. Då trycker den lite grann. Men jag tror att har man ett valv och vill känna stöd i hålfoten, så är det en riktigt skön sko.